Hej och välkomna till en ny liten vlogg. Jag har haft någon torr jävla fläck i halsen hela natten. Jag har inte ont i halsen, utan det känns typ torrt bara. I alla fall, det är måndag 4 mars och det är första dagen på den här 10 veckors långa VFU-perioden, alltså praktik. Och jag tänkte mer att det här skulle vara alltså typ för mig själv. Alltså, vi skulle alltid skriva loggbok och sånt, för nu har de inte sagt någonting om det. Men jag tänker att jag orkar inte skriva något mer nu. Jag tänker att den här första veckan är det liksom bara... Det här är min första vecka på VFU. Punkt. Alltså, så. Och sen tänkte jag göra sista dagen också, för alltså... Hur trött jag än är, liksom, jag tycker att det här är en jättelång period och så. Så vet jag att jag kommer vara väldigt ledsen sista dagen. Jag vet inte om den här var så god. Det är någon så här rismellis, tropisk från Coop. Och det blir lite grynig. I alla fall, jag ska bara äta frukost, göra mig ordning och åka. Så det är inte så att det kommer bli så mycket här. Så, den här videon, utan det är mest bara för att komma ihåg själv. Det värsta jag vet när vi typ åker till Gävle, det är att släppa en väska. Men jag tänkte att den här VFU-perioden så ska jag faktiskt prova att släppa den här. Nu blev jag snorig också, så nu vet jag inte om jag kommer på att bli sjuk. Men jag har köpt en matlåda för mackor. För jag har haft dem i plastpåse varenda gång och slängt. Min anteckningsbok, min kalender, för jag ska ju få schemat idag. Sen är det alla papper. Det hade jag när jag hade min salong. Och de här mapparna fick jag mamma. Och sen alla mina papper till revisorn åkte iväg i de här enhörningsmapparna. Men det är lite tidigt där. Men jag ska faktiskt dra iväg. Jag ska prova det här med väska. För att annars så håller jag allting i handen. För att slippa släpa en väska. Men nu känner jag att det här kanske är en bra idé. Så vi ser, nu drar jag på första dagen. Det är så jävla skönt att... Du har jobbat där, alltså varje fredag. Och liksom varit vikarie ändå ganska ofta. Det känns liksom inte som att jag är på väg till något nytt. Utan jag var där i fredags redan, det är måndag idag. Ungarna känner mig, jag känner ungarna. Så, jag känner alla. Klockan efter 2, efter första dagen. Det har varit relativt lugnt. Ändå, för min del, en var borta... En i personalen var borta fram tills efter lunch, så att jag var typ vikarie. Ish. Det var skönt att ha ganska tidig dag. Alltså imorgon blir det ännu tidigare. Men sen på torsdag i alla fall så är det ganska långt. Och sen är det APT-möte på kvällen. Så det, men det är ju också 2 timmar jag får räkna bort. Från någon dag. Så att det är ganska skönt att ha liksom... En sån timbank som min handledare säger. Det kan vara bra att ha för uppgifter och så. Ja. Jag är typ lite öm i halsen. Man tjatar ju ganska mycket där på förskolan. Och jag var redan lite öm. Jag vet inte vad det är. Jag skulle ha hämtat paket nu. För att jag har beställt mer Taylor Swift kläder eftersom jag skickade tillbaka allt annat. Så nu har ena paketet kommit. Och jag skulle hämta det. Och sen svänger jag i alla fall av hemma. Så jag hämtar det imorgon. Ja, och nu, det var så skönt för jag hade rast efter lunchen. Och sen sista, var det liksom bara typ en halvtimme kvar tills jag skulle sluta ändå. Så då skrev jag en sån här, hej nu är jag här igen, 10 veckor och sådär. Och satte upp på, i båda dörrarna och sen skickade på Unicum. Men ja, jag förstår den. Crispy pear.
Crispy pear. Crispy pear. Det heter så. Vad heter det? Crispy pear. Pear. Heter pear. Ja, one pear. Vad säger du, pear? One pear, det är ett par. Ja, men jag tyckte pear lät så. Men nu har jag sagt det så. Pear. Jag tror Andreas precis gick utanför dörren, så jag stod och väntade på att titta på honom. Men så ser jag vid garaget sen. Ja, det andra är vid fulan i alla fall. Och det är inte så bra i halsen. Alltså, jag känner mig inte sjuk. Jag är ändå ganska pigg fast klockan är 5:30. Men det är som att jag har en hinna i halsen, typ. Det känns bättre nu än vad jag gjorde i natt. Men jag och Andreas skulle ju åka till gymmet sen. Han får åka själv, för att där det är ändå så pass. Köpte ju en jättebra matlåda för att ha mina mackor i, sen skulle ha liksom slänga plastpåsar hela tiden. Men den glömde jag ju där. Jag slutar 12:45 idag, så det är också ganska tidigt. Och imorgon börjar jag inte förrän 9:00. Så jag vill sova lite längre. Klockan är 4. Jag kom hem vid 1. Jag spelade lite Disney och sen... Alltså typ en kvart. Och sen var jag så här, fy fan vad trött jag är. Mina ögon åker så jävla tunga. Så jag la mig i sängen. Och nu är klockan 4 då. Nu är jag vaken igen. Alltså jag är så jävla pisstrött. Så det är nästan bättre att jobba liksom en hel... Alltså till typ 4-5. Sen kommer man hem, göra mat, äta. Sen får man gå och lägga sig för natten sen. Jag ska äta den här risifrutt i alla fall. Jag glömde lämna paketet idag och igen. Så, men det har varit en jättelugn, bra dag idag också. Jag och min handledare ska ha möte imorgon. Vi har inte hunnit haft det än, för det har varit fullt döst bara. Och de håller på och förbereder möte för en grej. Men imorgon kommer vi hinna ha det, för det har varit några som har varit iväg på utbildningar och sådär. Men imorgon, och då, alltså jag har liksom inte börjat på observationer och uppgifter än, för att jag har liksom inte pratat med henne än och ja. Allt sånt. Eller börjat med observationen, det är andra dagen jag hinner. Andreas har kommit hem och är i duschen. Jag är lite piggare, alltså faktiskt. Så jag satt på potatis och vi ska äta torsk. Jag satt där torsk i ugnen och så häller man på grädde och typ salt och svartpeppar. Det är så jävla gott. Alltså potatis och grädde typ. Jag klarar mig så bra på farmen. Men Facebook och Instagram ligger nere. Det är typ någon rysk attackgrupp och sånt där. Men jag läste nu på Aftonbladet att det typ har drabbat 50 andra länder. Så att... Men så blir jag så här, för i typ... 2-3 veckor nu har jag planerat att jag ska... För jag börjar på en sån här kris... Typ en krispåse. Jag har köpt nödradio och sån här stormkök. Och sen typ lite konserver. Så jag planerar att jag liksom ska... Och lite värmeljus tror jag ha också. Att jag ska ta fram allting, kolla datum på allting. Göra en liten lista, typ så här, check. Och sen köpa mer saker. För Rusta hade jätte... Alltså typ så här, 250-pack, eller nej, 100-pack värmeljus för typ 39,90. Annars kostar ju ett 50-pack typ minst 50 spänn. Så det vill jag köpa, och sen typ lite med filtar och kolla vad som behövs mer. Ta ut kontanter. Så att nu när jag varit det här nu då bara, det är nu jag skulle ha haft det. I alla fall. Det går nog bra. Det är ingen större kris att Facebook ligger nere egentligen. Eller? Det är onsdag och det är tredje dagen på första veckan. Jag är lite tjock i halsen. Alltså det är inte slemmigt eller så. Och jag har typ inte ont längre. Men det är som att min hals har... Så. Så det är lite tungt att andas.
Men jag har ju förkylningsastma också, så att... Men jag känner mig typ inte förkyld längre, det bara låter så lite. Jag, det är liksom inte värre än vanligt. Men i alla fall idag är... Jag skulle egentligen ha börjat 9 idag, ha stängning. Men så flyttade vi... Backade vi lite till 8 till 4:30 istället. Så att jag och min handledare kan ha det här veckomötet med handledning, och vi har inte gått igenom mina uppgifter eller något sånt heller. Eller så. Så det måste vi göra idag. Jag har en uppgift som ska in på fredag som vi måste prata om, eller uppgift är självvärdering. Det ska vi göra. Men ja, så idag blir det en lång dag. Måndagar och tisdagar har varit, kommer bli hur sköna som helst. Alltså jag slutar 2 på måndagar och 12:15 på tisdagar. Och sen igår så höll jag på att skriva ner schemat i deras kalender. Så som jag skriver ner i min. För när det är APT-möten och sånt där, då får jag... Det räknas liksom in i tiden, så då lär jag dra av 2 timmar någon annanstans. Eftersom det är på kvällen. Så att jag höll på att pussla med det. Så jag tog bort 15 där, för då passade det med kollegialt samtal där. Drog bort 45 minuter där, för då passade det med det. Mötet där och så. Och så de kollegiala samtalen, de var ju preliminära. Men jag tänkte, ja, de ändrar nog inte. De här lägger här så länge. Igår, när jag kom hem, fick jag ett mejl. Då har de ändrat timmarna lite grann. Så jag lär väl ändra det då. Men, ja. Vad höll jag på att prata om först? Jo, måndag och tisdag är jätteskönt. Så att nu, onsdag och torsdag blir det långa dagar. Och sen fredagar är olika. Ja. Det är torsdag. Det är jättefint väder. Det ska vara typ 6 plus och bara sol idag. Men jag tror att det var nästan varmare igår. Fast det stod att det skulle vara typ 3 plus. I alla fall. Jag har legat och dragit mig lite för länge. Jag ska åka om 15. Jag har gröt som står och svalnar som jag ska äta. Jag måste göra macka till mellisen. Jag såg att det är frost på min ruta ute där. Men solen ligger liksom på, så jag tror att det börjar smälta och är nog lätt att ta bort. Men jag börjar 8:30 i alla fall, klockan är 15. Nej. Jo, klockan är 7:45. Och sen blir det 8:30. Och det är lång dag idag, för vi ska på APT-möte sen ikväll. Jag slutar 16:30 och 17:00 har vi möte på en annan skola. Kul att se andra ställen. Igår gick det jättebra. Alltså det var, efter 2 så hade vi 3 barn och vi var 4 vuxna. Eller 3 vuxna. Så att det var lugnt. Alltså från 2 till när jag gick. Också 16:30. Det var skönt, jag fick mycket gjort. Jag och min handledare hade möte om vilka uppgifter och sånt jag har. Jag började observera lite mattegrejer och sånt. För helt plötsligt så var det massa mattegrejer jag såg. Så det var bra. Skönt att det har kommit igång. Jag ska bara försöka få allting så här renskrivet också. Jag vet inte om jag ska ta med datorn, som det är ganska lång dag idag. Och blir det så där lugnt igen, då kan jag ju faktiskt sitta och skriva på datorn istället. Jag gjorde någon så här fake fläta. Jag snurrat här. Och sen har jag gjort flätor. Det är så jävla skönt. Jag tyckte det bästa var när mamma gjorde det för några veckor sedan. Och inte liksom ha allting i ansiktet. Eller typ när jag sover. Alltså det ligger i armhålorna. Jag ligger på det. Jag snurrar på det. Det ligger liksom runt halsen. Det ligger i ansiktet. Det är så jävla skönt bara få bort det. Så jag faktiskt börjar sova med en knut på huvudet. Det ska man ju inte göra. Man ska ju hellre sova i flätor. Så det här är faktiskt väldigt skönt. Men jag tycker typ inte om så här flätlockar. Så jag kommer ju sätta upp det nu i alla fall. Och alltså min hals går upp och ner. Det gör ju inte ont eller så. Men typ som igår kväll och igår eftermiddag så försvann rösten nästan. Det blev så här raspigt och
Så men sen kommer det tillbaka och sen är det lugnt. Jag är typ... I morse var jag väl lite slemmig, det har jag inte varit. Men jag har typ varit så trång. Som att det är svullet i halsen. Jag har i alla fall fått... Igår efter det här mötet så... Tog vi tag i att försöka... Hitta liksom en förskoleklass. Och min handledare kände... Hade någon gammal kollega på en skola. Så hon ringde till henne. Jag ska ringa till henne nästa vecka. För nästa vecka ska jag redan dit. I typ en, två dagar. Och titta. Så det ska bli kul. Se något annat. Och vi får egentligen inte typ behörighet till förskoleklass. För att de ska ju om. De ska göra om skolsystemet. Typ. Så att det ska bli en tionde klass. Eller att liksom. Ja, det är någonting. Istället för att man ska gå ut nian så kommer man gå ut tian. Typ. Så då blir det någonting där med förskoleklass och så. Eller något. Jag har inte riktigt satt mig in i det. Jag har bara hört lite grann. Så man utbildar sig nu liksom efter tre. Men många skolor söker ju liksom förskollärare till förskoleklass. Men så får man väl läsa till någonting. Jag vet inte. Jag vill typ se hur man... Alltså... Hur, det är ju mer liksom ett klassrum och lektioner. Men mycket ändå lekbaserat, antar jag. Så det skulle jag vilja säga. Egentligen skulle vi ju ha gymmat, eller Andreas åkte ju gymma i tisdags. Och det skulle jag egentligen också ha gjort efter jobbet. Men då var det där med halsen. Då känner jag inte att det är, att man ska göra det. Och sen idag, det är ju torsdag idag, så då ska vi egentligen också åka. Men jag är ju där hela... Hela dagen. Och liksom på det här mötet. Så att jag hinner ju inte. Och därefter sju tänker jag ju inte alls göra det. Men jag känner också att det är väl lika bra att inte gymma när halsen ändå är så här. Så jag ser äntligen fredag. Så här låter jag. Men alltså det låter liksom värre än vad det är. Jag vet inte. Jag är liksom inte sjuk, men på nätterna är jag typ sjuk. Nu är det liksom fine.
Jag tar liksom inga Alvedon eller Ipren heller. Men jag bara låter så här. Den här drakfrukt Celsius smakar typ penicillin. Klockan är snart 7:15 så att jag behöver åka för jag börjar 7. Det är 2:30. Sen var det tanken att vi skulle till Ikea imorgon med Skärsundgänget och allt. Fan, jag nämner Jenny för hela tiden och hon säger det varenda jävla gång. Jag tror inte att jag nämnde henne så mycket, men tydligen så gör jag väl det. Men jag tror att det blir skip på den. Så inte ungarna blir sjuka. Eller någon annan. Åh, nu kom det tillbaka. Men ja. Äntligen fredag. Första VFU-veckan är gjord. Nu åker vi. Nu så är första veckan klar. Jag har duschat. Det har varit så fint väder idag också. Jag trodde inte det skulle vara det. Halsen är jättetrött. Jag har blivit snorigare. Men nu är det helg. Första veckan är jag avklarad. Och det har gått jättebra. Jag är jättenöjd. Så. Men i morse så hade jag paket som hängde på dörren från Makeup Mecca. För jag använde ju deras ögonbrynspennor i Ash. Det är den enda som faktiskt är Ash. Nu den här sista som jag har, för jag är på den sista, därför beställer jag det här. Så tycker jag att den typ har varit varmare än de andra. Så jag vet inte om det var något fel på den eller något. Eller om jag till och med har fått det. Nej, den är Ash. Den har i alla fall varit varmare. Men det är den sista, så att jag beställde nya. Och de har ju... Ibland kostar de här 30, men annars kostar de 109. Så jag beställde ju bara när de kostar 30. Men nu hade de så här 10 för 200. 6 beställde jag. För jag hittade lite andra saker också. Så att jag beställde 6 sådana här. Och sen någon... Så det, jag fattar inte riktigt vad det här... Men det skulle vara bra att borsta håret när det är blött. Om det är blött så att jag ska prova den. Ett sånt här serum. För jag får för mig att det här niacinamid är bra för den här situationen. Så vi provar den. Ah, fan, det svider. Skulle jag ha provat en liten del på ansiktet, eller på typ armen först innan jag smetar ner hela ansiktet. Det är nu jag får en allergisk reaktion typ. Ja, vi får väl se. Sen beställde jag en sån här eyeshadow primer. The primer använde jag typ inte alls. Men jag tänker att det kan vara bra till Taylor Swift. Och sen lip oil, för det har jag velat provat. Men inte gjort. Jag tror att det här var berry, men det gjorde att berry. Åh, det luktar typ tugg i mig. Man fick väldigt mycket på. Men det var det i alla fall. Jag ska prova borsten. Nu har jag inte ens haft i någon olja eller någonting. För att den är också slut. Men jag har inte haft i någon spray eller någonting. Fan, det tog ju asbra. Annars så bara sliter jag ju med min borste. Direkt. Annars tror jag borstar håret i typ
en kvart. För jag, när jag väl har borstat ut det så lär jag typ ta 2 varv till. Det här tog ju fan allting på en gång. Det här är ju fan bästa köpen någonsin, tror jag. Nej. Den här vill jag inte ha. Alltså det tog 10 sekunder när jag var klar. Fy fan vilken bra grej det här var. Perfekt. Bra, men det var min första VFU-vecka. Jag tänker att det här bara ska vara kul för mig att titta tillbaka på. Så att jag... Och så ses vi nästa.